Välkomna till en ny vlogg! Det är fredag idag, klockan är 20:04 och jag har kommit hem från skolan. Jag har haft 3 lektioner idag som inte riktigt har varit lektioner. Först en lektion i morse där vi fick feedback från vår modernlärare eftersom att det är sportlov idag. Jag har gått på sportlov och vi har just nu gästlärare under hela våren i modernt. Och nu var vi klara med vår första, så vi hade feedback med honom. Sen hade vi en egen jazzklass med D3 utan lärare. Och sista lektionen var gestaltning där vi läste ur en bok. Nu har jag cyklat hem och är hemma. Har packat ihop mina saker. Städat det sista här hemma och dragit på mig lite smink. För att jag ska åka hem till Eskilstuna nu. Ja, det är precis det som jag ska göra nu och jag tänker att ni ska få följa med på i alla fall idag, lördag och söndag och måndag. Så för jag har lite roliga planer inplanerade så att, men vi börjar i alla fall med att åka hem till Eskilstuna och jag är så himla taggad att träffa familjen igen. Ja, det ska bli så himla mysigt och jag har längtat efter det här lovet ska ni veta, alltså så mycket. Jag känner att lov är precis vad jag behöver just nu, så att ja. Men nu ska jag också packa ner min mat, för den står precis här framför mig. Så jag ska äta lite på tåget och sen så rör vi oss mot spårvagnen och centralstationen. Klockan är 7 och vi har varit vakna typ en halvtimme och nu går bilen mot Romme och en hel dags skidåkning. Klockan är 11:15, vi äter lunch och nu står vi i liften till, eller i kön till sittliften och ska åka 54 nu för de stänger 4. Klockan 4 och vi är färdigåkta och nu bär vi av mot Borlänge och Amelia.
klockan 12:30 och jag ska sova. Jag är hos Amelia och jag pratar väldigt tyst för att de sover. Eller Amelias kille sover. Men jag är hos Amelia nu och ska vara här fram till på måndag. Så det ska bli jättemysigt. Så en hel dag i Borlänge imorgon och en dag i Falun på måndag. Men godnatt, vi hörs imorgon. Hanna från framtiden här. Jag insåg när jag satt och redigerade videon att det är väldigt hackigt. För att när jag var hos Amelia där så fick jag ingen möjlighet till att prata. Eller filma in ett klipp där jag pratar och förklarar vad vi gör. Plus att jag tyckte att det var jättestelt att göra det. Så att jag fick inte möjlighet till det i alla fall. Så att jag tänker att jag förklarar lite nu vad vi gjorde. Så att ni lättare får hänga med på det. Så det började i alla fall med i söndags att vi vaknade ungefär vid 9:30. Vi tog en sovmorgon eftersom att jag hade varit i Romme hela dagen på lördagen. Så jag var väldigt trött fortfarande. Och då sov vi ju i Borlänge hos Amelias kille. Och därefter så gick vi upp åt frukost allihopa tillsammans. Och så hjälptes vi även åt och diskade för att de har ingen diskmaskin. Jag och Amelia fixade oss, vi fick, sminkade oss, vi åt även lunch hemma hos Amelia. Och vid strax, vid ett tiden ungefär, så tog vi bilen och åkte mot Kupolen, jag och Amelia. Och Kupolen är ett stort köpcentrum inne i Borlänge, där det finns en massa olika butiker och fik och sånt där. Så vi gick i lite butiker och kikade och sen avslutade vi även med en fika på Espresso House. För att vid tre så var vi tvungna att vara i hockeyhallen. Jag vet inte vad exakt hallen heter, men det finns en hockeyhall i Borlänge. För att vi skulle kolla på Borlänges hockeymatch som de spelade mot Hudiksvall. Och William, alltså Amelias kille, spelade då i det laget. Så att vi var och kollade på den matchen. Tyvärr så slutade det i förlust. Men det var väldigt kul att se en hockeymatch, för jag har typ sett en hockeymatch i hela mitt liv. Så det var väldigt roligt att vara och titta där. Eftersom att en hockeymatch är väldigt lång så var matchen slut ungefär vid 17:30. Och då tog jag och Amelia bilen mot Falun. Och åkte hem till hennes familj helt enkelt. Och det var även där vi spenderade kvällen och natten. Så vi åt middag tillsammans med hennes mamma och hennes syskon. Och hade det jättetrevligt, satt och pratade hela kvällen. Och sen så gick vi och la oss. Så det hände inte jättemycket mer roligt eller spännande den kvällen. Utan det var en väldigt, väldigt trevlig kväll tillsammans med Amelias familj. Måndag, jag vaknade upp hos Amelia. Det är Alla hjärtans dag. Så att jag vill också bara passa på att se glad Alla hjärtans dag. Så här en dag i efterhand till er alla. Vi gick upp åt frukost. Tyvärr var det ingen annan hemma än jag och Amelia eftersom att det var en måndag och alla andra i den familjen jobbade eller gick i skolan. Men vi gick i alla fall upp och åt frukost och sminkade oss som vanligt. Sen strax innan 12 så åkte vi iväg på faktiskt lite sightseeing för att Amelia skulle visa runt mig i Falun. Och då åkte vi först ner till isen som vi också hade tänkt att vi skulle grilla och så lite på. Men det var inte så bra väder. Så vi åkte i alla fall ner och tittade på den och sen åkte vi även till Kopparbergets gruva eller någonting sånt där hette det, som var en jätteflashig historisk bakgrund som Amelia berättade för mig, vilket var jättekul. Sen åkte vi till stan och åt en jättegod lunch på banken hette det, vilket var jättegott. Vi fortsatte vår sightseeing till hoppbacken, eller där man åker, det finns en jättestor backhoppsbacke i Falun, så att vi åkte och kikade lite på den och så åkte vi även upp till toppen där uppe och tog lite bilder och sådär. Sen åkte vi hem till Amelia igen och hämtade mina saker för att jag åkte ju hem igår, alltså måndag. Och tåget gick redan 15:30. Så då åkte vi hem och hämtade mina saker och sen så åkte vi till tågstationen så lämnade Amelia av mig. Och jag åkte hem. Hade två byten på vägen, ett i Borlänge och ett i Sala. Och det gick jättebra. Sen igår när jag kom hem så hade vi en jättemysig middag hemma tillsammans med hela familjen. En liten mysig Alla hjärtans dag middag. Så vi åt en saffranspasta och lite kladdkaka till efterrätt, vilket var supermysigt. Men ja, det var mina dagar helt enkelt. Jag har inte jättemycket mer att tillägga. Jag hoppas att ni har tyckt om att följa med på video. Och jag tänkte även avsluta videon här. Så jag kan börja någon ny video nu under sportlovsveckan om jag gör någonting roligt. Men det får vi se i framtiden helt enkelt.
Men jag hoppas att ni har gillat den här videon i alla fall. Ni kan ju lämna en liten tumme upp och kanske följa mig, så skulle jag bli jätteglad. Så ses vi snart igen. Ha det så bra. Hejdå!